Attackerna mot fraktfartyg i Röda havet skapar oro för högre priser och förseningar i svensk utrikeshandel enligt en analys som Kommerskollegium gjort på uppdrag av regeringen. Houthi-rebellernas attacker som började efter den 7 oktober då Hamas attackerade Israel har lett till att fraktvolymerna genom Suezkanalen minskat avsevärt. Detta har påverkat sjötransporter som går från Asien till Europa. Houthi-rebellerna är en Iran-stödd islamistisk militärgrupp som har sin bas i Jemen. De är stämplade som en global terroristorganisation av USA och har uttalat sagt att de ska attackera alla fraktfartyg som är på väg till Israel för att på så sätt stödja Hamas. Houthi-rebellerna är emot Israel och USA. På deras flagga kan man läsa: Gud är störst, död åt USA, död åt Israel, förbannelse över judarna och seger till islam. Houthierna kontrollerar den del av Jemen som ligger mot Röda havet där alla fartyg passerar. USA har i koalition med bland annat Storbritannien och Australien försvarat Bab el-Mandeb, som är det sund som ligger mellan Jemen och Djibouti där fartygen passerar på väg mot Israel. Cirka 15% av all global sjötransport till Europa går genom denna passage. Detta är den kortaste vägen mellan Europa och Asien. Bab el-Mandeb kallas även för tårarnas port. För att undvika attacker från Houthi-rebellerna har stora fraktfartyg såsom Maersk börjat ta en omväg så att de rundar Goda Hoppsudden istället. Men denna väg tar cirka 10 dagar längre än genom Bab el-Mandeb. Detta resulterar i högre bränslekostnader och även dyrare försäkring för fartygen. Det har drivit upp snittpriset för en vanlig fraktcontainer med 600%. Suezkanalen utgör över 9% av Sveriges utrikeshandel och är en kritisk handelsrutt för råvaror och komponenter från Asien och Mellanöstern till Europa. Situationen förväntas vara långvarig och alla aktörer förutspår en påverkan på både import och export. Kristoffer Wingård på Kommerskollegium säger att den svenska tillverkningsindustrin upplever kortsiktiga påfrestningar på grund av försenade leveranser, men att detta även kan påverka den svenska exporten på längre sikt.